Välkomna tillbaka. Ja, nu börjar vi elda upp oss. Här, eller mm. hur? du börjar bli så där arg som Du sa, mm. att du lätt blir nu som efter din covid. här. Men vad vi ska prata om är eh, angiveri, samhälle och tystnadskul eller tystnadskultur. Jag tar som ett exempel. Generaldirektören för Folkhälsomyndigheten, Johan Karlsson. Då har han och hans kollegor stått på presskonferenser och talat om att nu inför vi rekommendationer om att ha munskydd på sig när man åker eh, kollektivtrafik under vissa klockslag, mm. rusningstid. Och det är bland annat från fyra. Och han kommer och kliver ombord på en buss, tror jag, det var, och har inte munskydd på sig. Och detta går i blixtsnabbt, så blir kvällstidningarna underrättade. Han hängs ut, mm. och sen så eh, får han stå till svars för det. Eh, det här finns ju många exempel på det här. Mm. Och är det rätt, tycker ni? Med honom är det ju det, mm. men inte privatpersoner och hålla på med grannar eller sociala medier-skam. Men de där måste ju faktiskt föregå med gott exempel. Mm. Jag förstår inte varför han inte bara... Hur, Hur svårt, svårt kan det, det vara mm. att få på sig mm. en sån när man ja, är en offentlig person? Det Vad skulle ni göra om ni hör att eh, grannens uh, unga vuxna har fest Ingenting, i dessa det pandemitider och smitta? Skulle ni... Nej, vilja? det skulle inte jag ha gjort. Vad skulle du inte ha gjort? Nej, jag skulle inte ha vet, gått in och sagt skingra eller, <laughs> <laughs> eller så. <laughs> man kunde ju ha pratat med föräldrarna de ja. på och se till att så de har det här svettade. igen. Mm. Ja. Men nej, det skulle inte jag heller göra. Men Däremot har, jag ju, har man ju stora krav på dem som är offentliga. Mm. De sitter, står ju där varje dag som några sorts domare. Mm. Va? Och vi, sitter, vi är väldigt lydiga i Sverige. Mm. Vi säger ja, ja, tack, och vad fint. Och sen så ser man såna här saker. Det är mm. ju... Vad var det du berättade, Åsa? Berättade, om den här ja, hon eh, hon ville väl finansborgarråd i Stockholm, ja, moderaten mm. Anna Järlmyr. Ja, mm. Järlmyr. ja, Ja, precis. Och Hon, hon sa ju då inför jul... Det var ju hon som bland annat bestämde då att man inte skulle spola isbanor ja. så att barn inte kunde vara ute och leka under jul, julen. Och så gick hon ut med julhälsning och sa att alla måste tänka på att det här är bara en jul, och det är bara ett nyår, och det kommer nya nya högtider, och sen drar hon iväg själv till fjällen med sin familj. Jag fattar att folk blir tokiga. Då blir man skogstokig. Jag förstår inte heller varför att man själv inte har något spärr. Att tänka. Hur kommer de det här att se tänker Jag tänker alla de har ju medarbetare. Mm. Att det, de Hallå, låter där, det ske. Mm. Det är jättekonstigt. Mm. Men tror inte ni att det här också har att göra med att vi har det här lite vaga läget i Sverige? Det är ju annorlunda om man har total lockdown ja, och man Paris, kanske får någonting. Men det här med att det är lite, att man kan göra lite som mm. man vill skapar ju också någon slags frustration. Om man själv då inte åker till fjällen mm. och så ser man att andra gör det. Man, man blir frustrerad. Ja. Kronpisparet tog du som ett exempel. Ja, jag såg nu att de har åkt till fjällen och lagt ut bilder. Jag vet inte... Det är klart att de måste ha, men alltså någonstans... Nej. nej! Skärp er! Mm. Mm. Det är ett jätteskarpt läge för alla i Sverige och hela världen. Det är deras skyldighet att inte gå ut med sånt. Tycker jag. tycker Tror ni att människor som har någon viss maktposition mm. eh, på något sätt glömmer bort det här för att de är så vana att de kan göra som ja. de vill? Det är oklart. du? Det är oklart. Det är jättekonstigt. Det är en ja. väldigt... Jag tror inte de glömmer bort jag tror att de struntar i det. De ser sig själva som ett privilegium. De är... yes. De är gästartister på jorden. Alltså, de är inte som Vi vi är här för att knega oss fram till döden men de är, de är gäster här <laughs> okay. en liten stund. Mm. Ja, och då är man, det är nåt annat. Det andra. finns det nämligen en väldigt intressant diskussion i USA där det verkligen är eh, oerhört, det är väl oerhört lag på att man har munskydd. Och så ser man presidentinstallationen och Bland annat så är det Clinton, tror jag, Bill Clinton, som inte har munskyddet som man ska ha det. och Och sitter där i bild hela tiden. Och då skrev en manlig krönikör att det är ungefär som män som bräsar med benen ja. på tåg och bussar och, ja. inte, och tycker att det har de rätt till. Mm. Och så tog han exempel efter exempel. Jag tror Obama också betedde sig på samma sätt. Och då blev det väldigt många kvinnor som tyckte det var bra att du tar upp det var för Vi sköter oss hela tiden. Medan männen blev galna. Det delade i två läger. Men jag vet inte om det var en miljon... Vad är det han hade? Det under näsan? då? Eller? Ja. För Det är ju lite jobbigt. Det är jobbigt, det är jobbigt för ja. det inmar ju på ja. och man... Men Det är lite samma sak att man anser sig, undermedvetet kanske ibland att man tillhör mm. härskarklassen. Då ja, kan jag, man tror jag. jag tror att man är. har det i ryggraden, helt enkelt. Ja. Att man har privilegium som... Så då är det så, ja, ja. ni verkar eniga, privat, då anger man inte. Ja, ja. Men ser man statsministern som går in i gallerian, då skulle ja. du tipsa. Expressen. Ja, ja. Det skulle du göra. Ja, med glädje. <laughs> det skulle jag. Ja. För det är ju så att de är ju mycket mer bevakade, naturligtvis. Ja. Men de får väl tänka lite. De, har, man har väl... de ska ju vara skarpa. Så då får de väl Men vara Betraktar det. ni er som offentliga personer i bemärkelsen att ni ska föregå med gott exempel? Jo, och jag tycker nog, eftersom jag vet att jag är till viss del är igenkänd att när jag går på, trots att jag har antikroppar så har jag alltid munskydd om jag går på en buss. Mm. och Går jag in på ett varuhus eller handlar på Ica, sätter alltid på mig om inte annat av hänsyn till andra människor, för de kan ju inte veta att jag har antikroppar. Mm. Och Dessutom så kan det också vara... Man vet ju inte vad man innehåller för något, så det gör jag. Men promenerar jag ute på djurgården, då har jag det inte. Mm. Nu ska jag göra en liten rättelse av det du sa. Mm. Kronprinsparet inte i fjällen fick jag höra, utan de är ute och skider utanför Drottningholm. då sa. Så nu har vi sagt det. Rättelse. Ja, skönt. Ja, skönt de föregående ja, det, det var lugnande tycker jag. Ja, <laughs> ja nej men vad, hur tänker du? Alltså, jag vet inte. Det känns som att man förhäver sig om man tänker att man är en offentlig person. Men... Nej, men att Du är igenkänd. Ja. Ja, men bara igenkänd men... vet jag inte... Ja, det kanske man är. Men jag känner mer att... Det är hon. Hon har ingen munskydd. Det är hon som brukar sitta där. Men jag tycker med en med Du har ju en chefsposition på DN. Mm. Därför tycker jag att du har lite mer ansvar så, mm. än ja. jag som är någon slags frilanstomte. Jag, alltså, alltså, jag, jag håller helt med. Så... För att jag, jag är försiktig. Ja. Vet, jag tänker mm. också att tidningen Såna här saker, mm. då, då ser det inte bra ut om man som DN-medarbetare bryter mot rekommendationerna. Mm. Just så länge man Nej, är anställd, till exempel. Också, så ja. är det ju, men jag har ju ingen anställning. Alltså, så Fast det är, lite det är skillnad. Ändå, Men sen har man ju ett eget ansvar. tänker jag också mm. Det är väl så du lite tänker? Att du, ja. att du gör det för att mm. folk kan inte veta att du är antikroppar? Nej, inte gå in och handla utan. För då kan ju alla vad fan gör hon? Går de omkring eller på en buss? till exempel. Mm. Så Det tycker jag det är ett eget ansvar och ett hänsynstagande naturligtvis, till omgivningen. Så att, eh, Det är inte så svårt att ha en sån där i fickan. Tänker ni inte på så här, hygienen? Engångsskydd är ju mm. en sak. Men mm. de här som är av tyg, som mm. jag har, de tvättar jag då varje dag. Mm. Men jag tvättar dem bara i 30. Nu kan ju folk <laughs> För De skulle ju gå sönder annars. Liksom. Det kan inte vara Hänger och skilja dig? Jag förstår att när jag tvättar dem i 30, det kan inte vara bra. Jag måste egentligen köra 60. dem i 60, ja. men jag tror inte de håller, för det är extremt dålig kvalitet på alla. Mm. Mm. Det är som den här läraren som förbjöd att en skola. att de, Lärarna inte fick inte ha munskydd. Läser ni det? Men nu får de ha det. Men hon sa att fel... Använt, alltså, använder man munskydd på fel sätt så kan det skada mm. mer. Och jag förstår ju lite vad hon menar. Mm. för Det måste ju bli jättemycket bakterier om de vänds åt olika håll och så har mm. man tagit i det. Det kan nog bli liksom en smitthärd ännu värre. Mm. Och nu, om, om vi ska avsluta lite positivt, ja. så jag gör det. Mm. Va, vad är det roligaste du gör just nu som får dig att skratta och tycka att livet ändå är uthärdligt och kul? Ja... Det var en kuggfråga. Ja. Du får inte dricka vin, för då blir du arg. Nej, arg. Nej. Nej, jag håller på med ett projekt tillsammans mm. med två väldigt stimulerande personer. Ett teaterprojekt som kanske går i lås efter jul. Och Då ses vi nu en gång i veckan. Och, och ha kul? Och, och kör oss fram. Ja, och ja. stimulerar varandra. Och Det är väldigt väldigt roligt. För Annars vet jag inte. riktigt. Nej, men det är väldigt kul. Mm. Mm. Kreativitet. Vad gör du? när Du tycker? För du har ju varit rätt deppig. Ja, gud, nu känner jag mig väldigt deppig! Nej, men, nej, men, eh, De man väl träffar uh -huh. tycker man ännu mer om. Uh -huh. Att Jag värdesätter... Alltså, när jag väl träffar uh -huh. folk nu så njuter jag verkligen av det och tycker att det är liksom så härligt. Och, och så. så att jag skulle nog säga det. Du in i kören har blivit ännu mer. Men har blivit ännu viktigare. Mm. Jag tar bibeln. När bibblan har öppnat så är det helt fantastiskt Ja det jag. nu ja, just det. Så går jag till olika biblar hela dagen. Och då frostar du. Ah, så jag, personalen är alltid jättearg på mig för jag, de tycker jag är där för länge. Så går de fram. Varför då? Får man inte sitta jag ställer fram min termos. Ja, ja. Och då tror, men grejen är att jag är ju inte där för länge. En termos på ett bibliotek ja. betyder inte automatiskt att jag ska sitta där 25 minuter. Nej. De ska inte fortsätta. Men det hur länge är man, man där? då bråkar vi. Hur länge får man vara? där? Men –Fem minuter, jag är bara där fem minuter. Jag går ju Det är med tidsbegränsat. Ja, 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 ja. Mm. Ja, jag går ju in och tar det jag ska ha. Det finns ju ingen anledning att sitta Nej. där och om jag har en liten macka med mig, den dröjer jag med fort. Men de företräder att alla är de ja, här. Ja. De ser en macka, då tänker de 45 minuter. Och Men då de de minuter... skäller på mig och då skäller jag tillbaka. Men... Så nu har jag gjort med ovän på alla bibliotek. <laughs> Men de minuter du är där så har du kul. Helt underbart. Va? Jag tänker fortsätta gå dit. De får hata mig mycket som helst. Och jag tycker det är så kul att ni är här. Ja. Det känns så roligt. Har, vi var, har jag varit för arg? Nej, jag är lite låga och deppiga kanske. Ja. Men vi har ju skrattat åt andra i och för sig. Ja. Det är alltid roligt. <laughs>